Sportkanalen presenterar Under huven med Blixten McQueen. Efter händelserna utan motstycke under förra årets Florida 500 har Blixten McQueens comeback fått alla att undra, vad kommer hända nu? Med sponsring från Text Dinoco och med stöd från de nära honom är allting möjligt. Men så har det inte alltid varit. Vi tittar närmare när vi går under huven. Ikväll går vi tillbaka i tiden för att besöka en väldigt annorlunda Blixten McQueen. En som inte tänkte på vad som drev andra. Och som bara tänkte på att vara den med kontrollen. Nej, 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 nej. Strunt i däcken, bara soppa! Va? Hans agerande försatte honom själv. Ka-chow! Och hans medtävlande i fara. Rut jag flaggan, här kommer jag! Åh nej, McQueen har fått punka! Ironiskt nog krävdes en omväg ut i mitten av ingenstans för att hjälpa honom hitta rätta vägen. Den omvägen gick genom Kylaköping. Va? Efter en skumpig start... Vad är din advokat? ...lärde sig Blixten McQueen en värdefull läxa om ödmjukhet och banade väg för stadens pånyttfödelse. Kylaköping gav honom några av de viktigaste relationerna wow! i hans liv. Yes! Jag visste att jag valde rätt. Vadå? Min bästa vän. Och det var där han hittade sin respekterade mentor, den legendariska trefaldige pistonkuppmästaren Doc Hudson. Kolla in! Du är den oslagbara Hudson och Hornet! Blixten McQueen dök upp bara för att ge upp chansen att vinna pistonkuppen. Och i och med det lär han oss alla en värdefull läxa. Jag tycker kungen ska i mål i sitt sista lopp. Vad sysslar du med, grabben? Att vinna är inte allt. Men inte långt efter gjorde han just det. Och det är ofta. Efter en rekordbrytande fyrfaldig Piston Cup-segerserie och en världsturné senare var Blixten McQueen bättre än någonsin. McQueen vinner! Ka-chow! Förkrossad över Doc Hudsons bortgång i och med nykomlingen och sensationen Jackson Storm började Blixten tappa gnistan. Njut av livet istället! Blixtens karriär stod på spel och ett sista race skulle avgöra allt. Med stöd av Cruz Ramirez vände sig Blixten till Docs berömde verkstadschef Smokey. Jag började tro att vi aldrig skulle träffas. Smokey! Hans gräsrotsträningsmetoder från tidigare pistonkuppsegrar och hans år av insikter kunde inga nya teknologier matcha. Ett race som började längst bak ledde Blixten sakta men säkert inom räckhåll och slutade med ett aldrig förskådat skifte. Alltså McQueen! Idag händer det, Cruz. Nu får du din chans. Va? Jag startar det här loppet, men du ska avsluta det. Hon är bara en tränare. Nej, hon är en racer. Det dröjde bara innan jag fattade det. Och en delad seger. Med nummer 95 vet man aldrig vad som kommer hända. Men en sak är säker. Sluta aldrig att räkna med Blixten McQueen.